Reprisen av semifinalen mellan FCH och Linköping blev en sevärd historia med många kvalitativa inslag. Båda lagen ville framåt och det där avvaktande spelet höll sig på avstånd. Då, i våras, var såväl FCHs viktige Daniel Jonsson som Linköpings viktige Martin Karlsson borta på grund av skada. Nu var de med och kom som väntat med i målprotokollet. Linköping var oftast det bollförande laget, men det betydde inte att de tog ledningen. Mika Moilanen, som letat både form och poäng, satte 1-0, snyggt framspelad av Jonathan Skoglösa. Normalt sett rör sig Daniel Jonsson ute till vänster och skjuter stenhårt mot kryssen. Nu befann han sig för ovanlighetens skull vid ena stolpen. Och tydligen hittar Linus Nordgren honom även när han söker någon annan. En dos tur och 2-0. Linköping slog ut FCH med 4-1 i matcher i semifinalen och hade fyra raka bortasegrar mot FCH. Simon Klein värmde upp sig själv med ett rungande ribbskott. Och när Martin Karlsson spelade upp till samme Simon Klein sköt han istället lågt i en lucka mellan benen på Jonathan Paulsson. Zorro-Danne har alla gånger en värdig utmanare i Jesper Alm. Kolla här! Det blev mål i röran. Sist på bollen, Gustav Fritzell. En gång är ingen gång, som det heter. Två gånger är en trend. Jonathan Skoglösa och Mika Moilanen gjorde som i den första perioden. Lite märkligt att Linköping inte hade lärt sig läxan. Å andra sidan är Linköping ett lag som gärna spelar diagonalt. Så man kan säga att FCH inte heller hängde med alla gånger. Martin Karlsson och Simon Klein på nytt 3-3. Överlag kändes Linköping lite tyngre, eller så var det ett skenbart övertag. Ger man FCH spelvändningar och ytor blir det gärna klapp, klapp, klapp. Linus Nordgren. Och nog skulle väl Mika Moilanen ha blivit tremålsskytt? Ja, Mika Moilanen skulle ha blivit tremålsskytt. Felaktigt bortdömt. En typisk Moilanen är det annars. Den pålitlige målskytten Hampus Dahlgren mötte sina förra lagkamrater och trodde att han skulle hitta rätt. Men Henrik Kvist med en jätteräddning. Och det var bara att gå fram och gratulera. God gest där. Juha Kivilehto ska vara den som styr och ställer, men även hans larvar tar fel beslut och gör misstag. Martin Karlsson tog matchen till förlängning. Och där, något så ovanligt som schabbel i de bakre leden i Linköping. Tackar, tackar för Linus Nordgren. 5-4 och två viktiga poäng hemma.